I'm so tired of being here, suppressed by all my childish fears. Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska jag göra en liten kollektiv haul. Jag ska visa väldigt blandade saker som jag har fått slash köpt den senaste månaden. Så ja, det är lite grejer från H&M, det är Fyndiq, det är eBay, det är Wet n Wild och så vidare. Så om ni vill se lite blandade saker så är det bara till att fortsätta titta. Jag tänkte att jag ska börja med att visa lite grejer ifrån H&M som jag klickade hem. Ja, det är nästan en månad sedan nu. Och det allra första var en helt vanlig basic topp, linne. Jag känner att jag behöver verkligen lite mer basic plagg som jag kan ha typ till koftor och sånt. Så därför klickar jag hem detta. Det är i en lite så här nästan gul färg, typ beige, vit, gräddvit, äggvit, jag vet fan. Och så ser den ut så här, bara väldigt simpel och slapp. Och sen här nere är det lite volanger. Superduper skön är den verkligen och den passar till de allra flesta koftor. Så jag är verkligen jättenöjd att jag köpte denna. Och den kostade väl inte mer än typ så här 70 kronor eller någonting som det brukar kosta på H&M. Så ja, jag har använt den flitigt kan jag säga. Nästa topp älskar jag och jag har haft en del på videos redan och jag har fått många frågor om var den kommer ifrån. Och ja, svaret är H&M. Det är en liten off-shoulder tröja som har halvlånga ärmar och den är i en sån här jättefin gråmelerad färg. Så här ser den ut där uppe. Som sagt, det är en off-shoulder tröja och så är den väldigt stretchig. Och sen så är den bara helt vanlig, rak liksom. Och den är i en så himla underbar färg och materialet är liksom to die for. Ja, den är så himla bekväm och skön och mjuk i materialet och jag tycker den är så fin, riktigt såhär vardagsfin. Och jag tror den kostade typ såhär 249 kronor så det är ju ändå inte jättefarligt liksom dyrt. Som sagt, det är en riktigt grym kvalitet på den. Så definitivt värt de pengarna och jag har använt den jättemycket den senaste månaden. Sen jag köpte den och ja, jag har fått många komplimanger för den också, så jag är supernöjd med denna. Det sista jag ska visa från H&M är faktiskt ett par jeans som kostade 199 kronor på hemsidan, vilket jag tror inte ens det var extra pris utan de är så billiga. Och jag har använt dem alltså typ varje dag, nästan, sen jag köpte dem för en månad sedan. Och de är i en väldigt mörkblå färg. Jag har inga jeans i denna färgen så jag kände att det behövs liksom mörkblåa. Så här ser de ut och sen så är de bara helt vanliga, inte bootcut, vad heter det? Ja, de är tajta där nere. Järnsläpp. Vad fan heter de? Skitsamma, slimfit, ja så kanske det heter. Men de sitter så himla bra, jag köpte dem i storleken 28/32. Och de sitter så bra. Och de är tajta och de liksom töjer inte ut sig utan de sitter fortfarande lika snyggt. Och som sagt, de kostar 199 kronor så jag är riktigt, riktigt nöjd med dessa jeansen. Alltså, jag måste köpa fler i den här modellen. Alltså jag måste typ köpa ett par svarta och sen ifall det finns i några andra färger så ska jag definitivt köpa det. För att, alltså så himla bra jeans på alla sätt och vis. Så det rekommenderar jag. Nu tänkte jag att jag går över till grejerna som jag har fått hem ifrån Fyndiq. Jag har faktiskt klickat hem två stycken julklappar som kanske inte är så roliga att titta på men jag kan visa dem i alla fall. Mest för att då blir det lite julklappstips också. Alltså Fyndiq har ju allting på hela jordklotet. Alltså så himla mycket produkter. Och det är perfekt att köpa julklappar på Fyndiq för att spara pengar och så. Jag hittade faktiskt två julklappar till mina systerdöttrar. Detta är ett djurmemory. Det är alltså 32 stycken brickor med djur. Och ni vet ju vad ett memory är. Jätteroligt! Men min ena systerdötter älskar djur så jag tycker det blir perfekt. Och sen så klickar jag faktiskt även hem en liten rolig grej. Det är stämplar. Som man
hon är väldigt pysslig av sig, min andra systerdotter. Så att det man gör är att man tar den så, och sen doppar man det, den där, och sen så kan man stämpla och sånt när man pysslar. Så ja, de visar jag bara lite snabbt nu, känner jag. Tre produkter till, och det är skönhetsprodukter. Det första är en highlighter som kommer ifrån Makeup Revolution. Och alltså, jag kan säga så här, detta är en julklapp. Och jag är avundsjuk på personen som ska få denna som julklapp, för den är så himla fin. Och jag älskar Makeup Revolution, så jag tvekar inte en sekund på att detta är en grym highlighter. Så himla fin, alltså, så glowy. Jag älskar den. Tror jag. Som sagt, jag har inte testat den för det är en julklapp, men jag tror jag hade älskat den. Nästa grej är en läpppenna ifrån W7 i färgen Nude. Detta är också en julklapp, så jag kan inte öppna den, men W7 har jag hört väldigt mycket bra om. Så, och detta är en sån läpppenna som man snurrar upp, så jag känner att det är ju säkert bra. Och sist men inte minst ifrån Fyndigt så har jag ett soft matte lip cream i färgen Istanbul. Och jag har typ 3 eller 4 stycken själv. Detta är en julklapp och den är en så himla fin rosa, brun, nude färg, lite mauve-rosa sådär. Jättefin, och jag älskar dessa. De glider på som ett läppglans, men de torkar matt och sitter sjukt bra. Så det rekommenderar jag verkligen, och de är jättebilliga på Fyndig också. Sen så har jag faktiskt klickat hem, det är ett nagellack ifrån Isadora i färgen Belle Beige. Och jag har den på naglarna just nu, och den är så himla fin. Jag älskar den här färgen på nagellack. Detta är riktigt, alltså den är perfekt, perfekt färg. Alltså jag har inget annat att säga, den är så himla fin. Och sen så vill jag också bara snabbt tipsa om Fyndigs nya app. De har startat en app som tyvärr bara funkar för iPhone-användare, så jag kan inte visa den för jag har en Android. Men det är en app som heter Fyndswipen. Och det är alltså, Fyndig har gjort en helt egen app. Med tanke på att Fyndig är en så stor hemsida och de har över 500 000 produkter, tror jag, eller sånt, så är det är lite Tinder-känsla. Fast det är inte människor på appen, utan det är produkter. Så det är en väldigt, väldigt rolig idé, kan jag säga. Jag länkar till den appen nere i beskrivningen. För er som har iPhone rekommenderar jag verkligen till er att klicka hem den, för det verkar vara jättekul, och jag är jättebesviken att jag inte kan klicka hem den appen. Den är gratis, såklart. Men ja, det var allting ifrån Fyndig, och nu tänkte jag bara fortsätta med lite random grejer. Jag har faktiskt fått hem 5 stycken produkter ifrån Wet n Wild, och det var ett pressutskick. Så de bara skickade hem och sa god jul typ, så jag tyckte det var jättegulligt. Som sagt, 5 stycken produkter som jag tänkte visa lite snabbt. Det första är en mascara som heter Max Volume Mascara. Och den är en väldigt cool förpackning, måste jag säga. Jag tycker om denna. Och sen så är den en sån här jättebra borste som jag älskar. Jag har testat denna 2 gånger än så länge, och jag är positivt överraskad. Det är väl ingen wow-känsla direkt, men den funkar definitivt. För er som inte har så höga... Nej, det där är taskigt. Den är bra. Sen så är det faktiskt en eyeliner i färgen Black. Det är deras Megaliner Liquid Eyeliner. Jag har faktiskt inte testat den än. Jag använder inte eyeliner så ofta, mer än när jag festar typ. Så det är därför. Men jag ska definitivt testa den någon vacker dag. Och det är en väldigt cool förpackning, måste jag säga. Den är jätte avlång. Jag tror att detta är en sån som jag hade kunnat vara bra på att lägga. För det är en jättefin liten spets, och den är skön att hålla i och så. Så jag ska definitivt testa denna, men ja, jag kan inte säga så mycket mer om den än så länge. Sen så fick jag ett nagellack. Och det är deras Wildshine Nail Color. Och det är en silverglittrig färg. Jag har inte testat denna heller, men den är säkert superduper fin. Och jag älskar ju glittriga nagellack att ha på ringfingret eller någonting. Så ja. Jag fick även en liten ögonskugga som är i färgen Spiked. Och det är en sån här silverglittrig. Dock har jag hört jättedåliga omdömen av denna, så jag vet inte riktigt. Jag har hört att den bara trillar av efter typ 5 minuter och blir jätteful. Men den ser ju så fin ut här, så det vore ju underbart om den funkade bra. För då skulle jag lätt haft den på typ
julafton eller nyår. Sist men inte minst så har jag fått ett läppstift. Och detta är i färgen Fuchsia with Blue Pearl. Och det är en lite lilaaktig färg. Jag vill inte öppna den tyvärr, för detta tänkte jag faktiskt ge bort i julklapp också. Så ja! Så sa jag ju också innan att jag har klickat hem lite från eBay. Och det är faktiskt 2 stycken örhängen. För det är en stor hobby hos mig att klicka hem örhängen från eBay. För de kostar typ så här under 20 kronor och de är jättefina. De ser inte exakt som de man köper på Europen eller på Glitter. Allting kommer ju från Kina ändå. Så köp dem för 20 spänn på eBay istället. Bra tips. Det första paret är silvriga och turkosa. Och det är såna här ganska stora hängörhängen. Jättefina små krusiduller och stenar och allt möjligt. Jättefina verkligen. Och de känns som riktigt bra kvalitet. Ja, jag tror jag har haft dem i någon video. Om ni har sett dem. Så kommer ett par örhängen som verkligen är mina favoriter för tillfället. Dessa kostar också under 20 kronor på eBay. Och de är lite så här halvhängande långa. Och de är guldiga med lite diamanter och vita pärlor. Superduperfina, jag älskar dem. Riktigt classy och stilrena men ändå superduperfina. Väldigt juliga måste jag säga. Jag tror jag ska ha dessa på julafton. Så dessa är jag hur nöjd med som helst. Och det där var allting jag ska visa för er i denna lilla haul-videon. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om denna video. Ni får ha det så jättebra, så syns vi snart igen. Hejdå! Cause if you like the way you look that much, oh baby you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself.